För en stund sen så var det premiär på julkalendern här i TV1 och därför ska jag läsa ett brev som gäller just julkalendern. Hej barnjournalen, står det. Vi är en klass som vill kritisera TV:s julkalender. Tomten har ju pistol. Skandal tycker vi. De vuxna klagar ju på oss att vi använder leksakspistol. Men nu tecknar ni vuxna tomten med pistol. Småbarn kan bli rädda. Varför ska tomten använda våld? Har ni vuxna riktigt fattat vad ni har ritat egentligen? Hälsningar ifrån klass 5B i Forshaga i Värmland. Ja, och det är den här tomten, det gäller tomten på julkalendern med pistol och allt. Och det är inte bara barn som har reagerat på den här julkalendern. Framförallt så är det föräldrar som tycker att det här är just skandal. Sveriges mest utskällde person just nu, Staffan Ling, ansvarig för TV:s julkalender, ska få en chans att förklara sig. Ja, Staffan, den här pistolen på jultomten, är det så nödvändigt? Har det nu inför fridens högtid, julen, då vi alla ska vara snälla? Ja, alltså våran kalender är ju väldigt fridfull, men full av händelser och situationer. Och den här pistolen är i ett helt annat sammanhang när man får se den i våran TV-kalender. Man ska vänta och bilda sin uppfattning till man sett den. Det här är ju en TV-kalender som ska ses ihop med det som kommer i TV, va? Först ser man avsnittet, sen tar man fram sin kalender och tittar. Då förstår man allting. En pistol är ju oftast så att säga ett våldets symbol i samhället idag. Ja, men i det här sammanhanget så kommer den att användas på rätt sätt. Vad säger du åt kritikerna då som är så att säga rasande på dig att du har använt en pistol och satt det på tomten? Ja, först och främst vill jag ju säga det att man får inte öppna luckor i förväg. Alltså det är förbjudet, va? Det är ju en tumregel. Och ni nu, tanter och andra som har gjort det, ni har ju alltså inte följt reglerna, va? Man ska inte öppna luckan förrän det är rätt datum. Och i det här fallet sen man har sett dagens avsnitt. Och då finns det ingen anledning att oroa sig längre. Så tjuvtittare har du inte så mycket för övers för? Nej, det får man inte göra. Det förstår alla barn. Men det har en del vuxna glömt tydligen. Du sitter med en spark här. Är det sparken du ska ut med i avsnitt 2 imorgon söndag? Nej, imorgon är vi ute och promenerar mest. Pulsar snö och träffar bybor och kollar in vårt postdistrikt. Sparken här, den kommer in i ett senare avsnitt. Det är en trofé, ett segrarpris. Ja, Staffan Ling, vi är inga tjuvtittare här i Barnjournalen. Vi har inte ens öppnat en lucka som man får öppna just idag, 1 december. Det ska jag med spänning göra efter den här sändningen. Intervjuare Anders Ölund på Umeå TV. Just det Umeå TV som i år gör julkalendern.